The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till den stora grottan. Oh, yes! Här har ni den. Den stora grottan. Inte grottan, vad säger jag? Den stora ön är det ju. Den stora ön, så ska det vara. Den, vi tar om att här, hörrni. Så. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till den stora ön! Sådär, nu är vi officiellt igång, hörrni. Idag så ska vi påbörja en liten sak som kommer underlätta för när vi ska göra pengar i framtiden. För det jag tänker mig, vi ska göra det här. Vi har ju den här flicken som är saker som man kan återanvända. Och det kan vi göra med den här. Så vi tar till exempel den här som vi ska göra idag, enzymen. Den kan vi återanvända, så vi liksom skickar in en och så får vi 25 dollar. 25 pengar. Och sen kan vi göra det en gång till och får vi 25 till och sen en gång till 25 till. Det här kommer göra att vi kommer få jättemycket pengar. Men vi kan inte göra det förrän vi har kommit upp i 1000 pengar. Så vi har det klart för oss. Men det tar en stund för de här att tillverkas då. Ja. Så att... när vi väl sätter igång så är det rätt bra att vi har massor med såna här. Så jag tänkte att den ska bara stå och puttra. Den ska bara stå och puttra. Så det vi ska göra då, det är ju en enzym. Heter inte det? En enzym. Den. En sådan. Och det vi måste göra då, det är att vi måste ha en sån här incubation. Och för att vi ska göra en incubation så måste vi ha socker. Och vi måste ha... liksom tillverka enzymer. Och så måste vi ha bakterier. 2 millibucket bakterier och en socker ger en enzym. Men den har även 50% lossless. Så typ varannan sån här kommer tillverka sådär. Rent statistiskt. Ja. Hörrni, vill ni se mer av den här serien så glöm inte att trycka en liten tumme upp. Okej? Okay. Nu kör vi. Okej, vi behöver ha en incubation. Och den här incubation... kräver en hel del. Den där är lätt att göra. Den är lätt att göra. Den är lätt att göra. De här är lätt att göra. Det är bara lite EMC. Lite EMC, lite glass paints. Det kan vi inte ha EMC på. Men det krångliga i kråksvängen, det är den här. Enhanced circuit board. 2 stycken. Och reinforced casing. Järn och det är en sturdy casing. Och vi måste ha brons. Och frågan är, har vi brons överhuvudtaget? Är det brons? Det, vi har brons. Så vi tar några sådana då. Brons ingott. Så vi tar den där. Kan vi göra en sån då? Det kan vi. Sturdy casing. Så vi lägger in den där. Sturdy casing. Vi tar ut den. Sen ska vi ha iron. Eller järn som det också så fint heter. 8. Där va. Och jag tror att då har vi en sån reinforced casing. Och så lär vi oss den. Reinforced casing. Boom. Då har vi den. Det är helt fantastiskt. De här har ingen EMC dock. Så vi måste göra. Vänta, hur mycket är det vi behöver göra? Där. Vi behöver ha en som får in bakterier till den här. Så det är en. För att få tillverka bakterier så kan vi lägga in growth medium i den. Och vad får vi då? Där. Nej, nu ska jag säga. Där. Bakterier. Så vi behöver ha growth medium för att komma in där. Då blir det bakterier och vi tar det med skit. Och då har vi 20% lossless. Men om vi kör en growth medium där. Då tillverkar den bakterier direkt, eller? Ja. Jag tror att vi behöver ha 2 stycken i alla fall. 2 sådana här. Reinforced, där. Så incubator. Där.
Så det vi behöver göra då, vi behöver ha 4 såna här, kanske 6 stycken. En hand. Hur gör vi det här? Carpenter. Vi behöver göra en carpenter då. En carpenter. Carpenter. Den här. Så då, sturdy, glas och brons och en sturdy i mitten. Sturdy. Det. Och sen var det 2 glas. Glas. 1, 2. Och sen var det brons. Brons. Frågan är om det, vi behöver ha ström till den här. Det märker vi. Så, boom. Då har vi dig. Smack. New recipe. RF. Den behöver ha ström. Den needs some power. Så då har vi det. Den här pulveriseraren. Har vi pulverisen i här? Det hade vi inte så. Du kan ju bara plocka ut en pulveriser. Underbart. Så, då har vi den där. Då ska vi se. Incubator. Så det vi behöver göra, det är att vi behöver ha vatten och sen behöver vi ha redstone och brons. Redstone, så. Brons, så. Där. Och sen var det så och så, va? Och så. Den här har ju ingen ström. Vatten ska jag ha också. Water. Där. Boink, boink. Så. Vad händer någonting nu då? Ingenting. Vänta, vi har ju lagt dem fel, va? Ja, det har jag gjort. Jag har lagt dem fel. Det är, så ska det vara. Och sen så och så. Där. Där tillverkas den ju. Frågan är om det kommer plocka härifrån. Hur kommer den? Och då behöver vi göra... den här... Strömmen tar slut. Boom. Vi har 2 stycken i alla fall. Så vi kan göra en sådan här. Så vi behöver ha lite glas. Glas. Där. Så. Och en furnace. Så. Det. Boink. Och det. Nu ska vi se. Bör vi kunna tillverka... vi har inte iron bronze gear än. Gear. Då ska vi ha iron. Iron. Och vi har ingen brons och iron. Oh. Okej. Okay. Och brons är sten. Okej. Okay. Iron. Boink. 1, 2, 3, 4. Och sen ska vi ha brons. Brons. 1, 2, 3, 4. Och sen gear. Gear. Så skulle vi ha en stone gear. Där. Då borde vi kunna tillverka en sådan. Och sen bör vi kunna tillverka en sådan. Och så behöver vi inte ha den där. Så brons och iron. Gear. Brons 1 stycket och iron 2 stycket. Så där har vi den. Så. Hur ser det ut här? Vi har 3. Vi ska ha 1 stycket till då ju. Så det vi gör, det är att vi går upp här och så, så sparar vi EMC. Oj, nej. Stopp. I lagens namn. Åh, gud. Anna mig. Så F7. Så, och här springer jag runt och klickar med vattnet. Så.
Då bör vi snart ha en till i alla fall. När strömmen är tillbaka. Men det vi kan göra nu då, det är att vi sätter den här. Och den här behöver... Oh, den behöver energi med. Incubator. Den här känns inte alls som den som nej. Ens en incubation. Jo. Så det vi ska göra då, att vi ska göra bakterier, och då kan vi göra det med en growth medium, och det är socker och bone meal. Socker och bone meal. Har vi sugar? Det har vi inte. Men har vi någon sån här sugarcane grej här? Där ja. Så. Så om vi sätter den här. Den ska ju vara precis vid vatten med ju. Så frågan är om att vi skulle kunna sätta den. Vi ska ha vatten i alla fall. Så. Här. Så. Boom. Och. Så. Där ja. Och så gör vi så. Och sen stoppar vi i den där. Och sen kör vi sugar. Sugarcane. Så då kan vi få den. Så gör vi så. En socker där. En sockerbager. Bone meal var det va? Så de här två tillsammans blev ju growth medium. Så den kan vi också lära oss. Growth medium. Så en stack kostar 1200. Så den går in där. Den kom. No recipe. There's no valid recipe. Nej. Bakterier. Oh. Vatten och growth medium. Så om vi slänger in vatten här då, i den här. Water, 1, 2, 3, 4, in med dem där. Vad händer då? Vi behöver ström här ju. Oh. Så, där vi tar ut dem. Där. Den här, hade vi en sån carpet här i? Det hade vi inte. Bra. Då ska vi se. Då ska vi ta den här. Så. Och så sätter vi den där. Den här får ju helt enkelt att driva den här. Och titta! Vi får growth medium. I flytande form. Och då ska vi se. Har inte vi en sån som heter conduit? Och då kan vi ta en lite fluidukt så här va? Tre bara. Jag behöver ha minst av den där inkubatorn. För jag tror inte jag la in den här va? Nej. Incubator. Och då saknar vi dem där nere. Så det är gear. Nej men snälla du. Men det går faktiskt fortare. 1, 2, 3, 4. Så. Så. Då ska vi kunna göra en till. Den här i sin tur. Nu kommer vi däråt. Så då gör vi så att vi går häråt istället. Så. Den här ska ju då innehålla den här vätskan. Den här ska ju alltid ha vatten med ju. Vänta. Kan vi inte göra en sån här? Zink. Den. Hur gör vi den? Det är terrakotta. Terrakotta har vi inte. Hur gör vi terrakottan då? Det är clay. Ja. Clay. Vi tar en clay. In med dig. Där. En kol. Så. Bränn för guds skull. Nu jäkla. Creative flux capacitor. Så behöver vi ha allt det där. Det är ju inga problem.
Så. In med dig. Terrakotta. 1, 2, 3, 4, 5. Där. Och sen ska vi ha en iron. Där. Sen borde vi kunna tillverka. Nej, vi behöver 3 iron. 3 iron. Där. 2 stycken. Så. Där. Och då har vi den. Och så sätter vi den här. Där. Och sen lägger vi ner vatten i den. Vi tar en sån fluid duct där. Så den ska ju extractra. Och den ska ju inserta. Där, vatten. Så den här i sin tur ska ju då extrakta och den ska inserta där. Oj, inte den. Den ska inte vara med i leken. Always active. Så den kommer in där. Growth medium. Snyggt. Incubator. Growth medium. Så grejerna kommer in i den där. Vatten kommer hela tiden in i den. För det här blir en oändlig vattenkälla. Så. Frågan är varför de kom in där. Men growth medium. Då är vi ens där. Då är vi inne på den här delen, va? Då har vi fått growth medium. Så då ska vi köra skiten in i den här. Och då får vi bakterien. Ja, vi måste ha den en sån till. Så vi plockar fram den här igen. Så det är ingen ström. Så vi lånar lite ström från den här. Så. Brons. 1, 2, 3. Jag vill bara göra en. Och redstone. Då ska vi ha 6 stycken. Om jag minns receptet. Så och så. Och så. Och sen ska vi ha den och den. Och då kommer den. Perfekt. Men har vi någon ström överhuvudtaget på den här? Den går upp. Men den här får ingen ström alls. Stored. Maximum input. Måste du ha mer vatten eller? Är det så? Är det så du vill ha det? Okej då. Då får det väl vara det då. Så, då tar vi den här. Kastar in lite mer vatten där. Så och där. Men det händer ju ingenting här. Ah! Jag måste ju lägga in dem också ju. Du. Där. Så. Vattnet skiter vi. Så vi slänger in den rice ska vi inte in. Den men nej. Iron gear. 1, 2. Så. De här kan vi kasta in. Så. För då ska vi kunna göra en sån incubator till. Incubator. Boom. Och då saknar vi en furnace och en reinforced. Reinforced och en furnace. Där. Så. Nu har vi den där. Boom. Där. Och den ska då få sitta här. Med en sådan där. Och den ska ju extrakta. Och den ska inserta. Den här ska ju då ha wheat. Wheat. Så vi tar en stack wheat. Smäcker in dem där. Och så ska den ha ström. Och då ska vi ha mer såna här konduiter.
Men det finns ju konduiter som kan leda ström. Konduit. Så då tänker jag mig. Vänta lite. Den här. Kör den här grid power. Den kör grid power. Fast vi har ingen. Så vi har ju liksom inga grid här. Finns det några andra sådana generators som vi kan bygga? Vi har ju furnace generatorn. Vi skulle kunna liksom bygga någon sån här death generator. Slime generator. Genererar inte den mycket? Så vi behöver göra en. Vi gör en furnace generator. Så vi behöver ha massor med järn. Så det. Och så behöver vi ha redstone. Massor. Så då ska vi se. Då ska vi bygga en furnace generator. Så vi behöver göra en. Och vi måste ha en kista med. Chest. Så. Nu har vi mycket så vi kan liksom bara pluta på. Så vi kan göra en sådan. Fyra sådana. Det. Och sen har vi en slimy generator. Furnace generator. Vi måste göra furnace generator med ju. Det är den. Vi behöver en furnace. Furnace. Det. Så. Och sen behöver vi ha slime. Boom. Och sen en sådan. Det. Det. Nu ska vi se. Slimy generator. Kan vi göra den det? Så vi behöver ha den här ju. En sådan. Kan vi inte göra fler sådana? Vi måste ha mer furnace såklart. Furnace. Jag vill ha tre sådana här egentligen. Så det borde vi kunna fixa. En, två. Så. Och sen måste. Vi gör. Ja, men det, vi har allting. Vi har allting nu till den där. Där, boom. Och sen tror jag, om vi tar bort den här nu. Och sen sätter vi en sådan där. Vi sätter en sådan där. Och vi sätter en sådan där. De här tror jag kan bränna slime balls. Vi har ingen energy i den. Men då har vi den. Och gör vi sådär. Måste den ha kol också? Hur fasen funkar de här? Wow! Slimy generator. Torch. Ska vi ha där? Torch. Så. Där. Schmock. De här tusen, eller slimeblock de gillar då. Slime. Boom. Där. Nej. Always on. Speed, slime. Vi behöver ha grid power helt enkelt. Det är det. Då är det inte en sån vi ska ha egentligen. Då är det en cool generator. Det är redstone och det är lite sådana där. Har vi machine frame förresten? Det tror jag vi ska ha. Machine. Ingen sån machine frame. Så det är ju. Iron. Det har vi. Gold. Nuggets. Och sen har vi lapis. Va? Så. Så då kan vi göra en sådan det. En stycket sådan. Den där kan vi smacka in där. Machine. En. Två, tre. Sen behöver vi ha kol. Och vi behöver ha redstone torches. Redstone torch. Och det har vi inte. Men har vi sticks? Sticks. Där har vi sticks. Boom.
Så vi gör en stycke där. Vi gör en stycke där. Så. Redstone. Vi tar en stack sådana. Kol skulle vi ha med, va? Jag ser att vi redan har det, men vi gör så. Bara för att. Sen bör vi kunna göra tre sådana där. Och sen tar vi bort de här slime-grejerna. Okej, okay, då ska vi se. Då har vi de här cool-generatorna. Så. Där. Mm-hmm. Där, den där genererar och den där genererar och den där genererar. Så då får vi lite ström. Den här bör ju producera bakterier. Och den ska ju då in i den här. Always active. Och då kommer bakterien in här. Helt perfekt. Och då är det den här enzymen som vi ska ha här. Enzym. Och då behöver vi ha socker i den. Sugar. Jag har aldrig in den där. Kom på. Boom. Sugar. Så. Den här nu. Om vi slänger in den så. Så ska vi tillverka någonting. Där. Enzym. Vi har enzymerna. Bra. Den här ska vi ju kunna plocka ner. Så. Och även den där. Så den tillverkar ju jättefint. Så. Där. Och så ska vi ha en item. Konduit dit. Konduit. En sådan. Vi behöver ha tre stycken till. Så det. Där. Och där tar vi extract, always active. Och den ska vara insert på dig. Så då bör ju enzymerna, de här bör ju åka in här. Perfekt, det kan inte bli bättre, hörni. Mm-hmm. Och där har vi kolen. Så vi behöver faktiskt göra så här. Konduit. Vi gör så. Där. Så. Perfekt. Så. Och där. Och så tar vi insert. Och insert. Det här ska bli snyggt här nu. Insert. Och sen ska vi då ha en kista. Här. Den här. Som sitter där under som jag inte kan nå just nu. Får vi den här tusen vi ska göra det där? Jag tror att vi får kasta in allting vi har på oss. Och sen får vi då göra så här. De här får vi kasta in där. Så. Och sen ska vi ha lite kobbel. Kobbel. Så det. Sen gör vi så. Åh! Det var precis det jag var rädd för. Precis det jag var rädd för. Åh, mina små cobblestoner. Men det var tur. Jag tog bort dem i alla fall. Frågan är, vänta, vi kan ju fastän göra så här ju. Att jag inte tänkte på det. I och med att de... Vi tar bort dig så länge. Där. I och med att de är så nära kanten så bör vi kunna göra så där. Så. Nu ska vi kunna sätta en sån här. Den här ska ha extract. Och sen ska den ha round robin enabled. Vilket innebär att allting som vi lägger i den här kommer komma i de här. Så om vi kollar här nu. Vi tar massor med kol. Så. Den har vi 55 i, den har vi 55 och den har 49. Så när vi lägger in all kol här nu. Så går de upp i 63, 64. Så den liksom fyller på
alla, så alla har lika mycket i sig. Det är bra. Sen ska vi ha en vi ska ha mer kistor. Vi ska ha 3 stycken kistor. Chest, så. Och de kistorna skulle vi kunna sätta här, så. Och så ska vi ha konduiter till det här. Konduiter. Konduit. Boom. Jag tror vi skulle kunna göra, sätta dem så där. Vi kommer fortfarande åt där. Extract always active. Bot insert. Extract där, always in så där. Och insert där. Så. I den här så ska vi ha socker. Sugar. Så den liksom knoppar vi in så det. Så den tror jag kommer suga in sockret dit. Bra. Sen ska vi ha oj. Sen behöver vi ha en med vete. Skit. Schmack. Där. Så. Och den ska vi in i den här. Oh, nej. Den ska ju in i den här. Väl. Just det. Så då behöver vi ha lite mer vete. Så det. Mm-hmm. Där. Så de åker in i den här. Vi måste tömma den också. Vi skulle kunna inserta på brun. Plocka den ut dem då. Och så den så den liksom, de studsar liksom bara mellan varandra. Och likadant får vi göra på den då ju. Och det var ju de här, vad hette den? Det fanns ju någon som hette någonting här. Det var ju den här Growth Medium. Medium, den här. Så, den här ska vi in här då ju. Så. Och sen gör vi likadant här då. Insöta på brun och extrakta på brun always active. Så kommer liksom det som kommer här kommer åka tillbaka i den här. Och så vidare. Den här tror jag inte hade något sånt här, utan den blev såna här direkt. Och titta hur mycket vi har redan nu, hörni. Men den här setupen tror jag funkar out of the box faktiskt. Eller out of the box. Den gör det den ska. Och hur ser det ut med kolen? Kolen ser bra ut. Och den bygger de där. Holy moly. Vilken grym och skön setup. Det här bara pumpar vidare och allting går ut här. 23 enzym. Och jag tror inte vi kan vi kan inte göra någonting med den än, va? Nej. Utan vi måste investera $1,000. Men när vi väl har $1,000 så kommer vi kunna. Vi har ju 85, va? 88. Så när vi har 1,000 så kommer ju den här vara jättefull. Så vi ska ha en sån faktiskt. Där. Och sen gör vi så här. Schmuck. Där. Så in med dem. Där. Underbart. Underbart. Och den blir symmetrisk med. Men vi har ingenting där, så vi får ju sätta en sån där då. Bara för att liksom, men den används inte. Men ja, den där, vi gör enzymer och bakterier idag, hörni. Hörni, gillar ni avsnittet idag? Glöm för guds skull inte trycka en tumme upp, glöm att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hejdå!